Det är sol och moln. En minut per solo, tre solon. Mm, där man kan göra sina whacking danser tillsammans eller själv. Beror på vad man har lagt upp. Vilket innebär att vi har svenskar i den andra semifinalen. Och nu har vi DJ Funky Loffe från Sverige som DJ är. Ja, Funky Loffe har varit med för. För er som har följt Street Stars så känner ni igen namnet. Det är Gangsta och Aliens som börjar då, eller? Thank you.
sista vändan för Bad Queen från Japan. I den första semifinalen i Wacking från Street Star. Japanskorna var väldigt tekniska medan de andra körde mycket drama, vilket många anser är riktig wacking. Mer utstrålning på ett annat sätt. Ansikte, karaktärer. Nu såg inte vi domarna, var sitter de någonstans? De har flyttat om den här gången. Var det Bad Queen som vann där? Försöker titta på var de sitter någonstans. De var där nere, sitter nedan.